armar från min ben. Får jag vuxen sitta smör hos dotterborerna. Får jag vuxen ställa lite ett barn i ögonen. Får jag vuxen ställa skumliga armar och gummier. Får jag vuxen sitta smör hos dotterborerna. Får jag vuxen ställa lite ett barn i ögonen. Får jag vuxen ställa skumliga armar och gummier. Får jag vuxen sitta smör hos dotterborerna. Får jag vuxen ställa lite ett barn i ögonen. Fulla pappor blir gorilla pappor. När solen går upp spricker gorilla papporna. Och de blir små och darriga. Alltså, när jag läste boken så blev jag otroligt berörd av hela den här historien. Av barnets utsatthet och förmåga som hon genom sin kompis Åsa... Vi har nu valt i vår berättelse att berätta bara för de två flickor och deras överlevnad. Liksom hur de genom den vänskapen hittar varandra och på det sättet tar sig igenom en väldigt krass och kaotisk liksom, liv som de lever. För Lena är ju det, hon är föräldrar som kommer till Sverige, hittar inte sin identitet, tappar sitt språk och försöker på något sätt överleva. Och då pappan har liksom, alkoholism och mamman faller in i det här också. Jag ska hjälpa dig, Emo. Förstår du? Det är det som är mitt jobb. Så du kan ta hälsa till din fru Aino att hon inte behöver oroa sig. Det är det betyder att jobba på en skyddad verkstad. Eller nu? Emo! Det andra som har varit för mig intressant är ju hela den här kontexten mellan Finland och Sverige också. Som, eftersom jag själv också har den historien och bakgrunden liksom. Och skillnaden som var då på just 60- och 70-talet med, det var fattigare i Finland, det var väldigt annorlunda, det har funnits krig där och folk behövde arbete och därför var det ju enormt många människor som kom över hit till Sverige. Jag tycker att liksom den liksom relationen mellan Finland och Sverige, den har vi inte talat så himla mycket om. Och det beroende som också funnits. Jag skulle ha kunnat bli ett fotbollsproffs, Lena. Tror mig. Då skulle du inte sitta där och tänka illa om din pappa. Då skulle du se upp till honom, vara stolt över mig! Men tyvärr! För mig var det viktigt att välja att mamman och pappan skulle vara finsktalande. Det tyckte jag var viktigt. Och att jag ville ha skådespelare från Finland. Så Jari och Anna-Lena som är med, som spelar mamman och pappan, är ju helt finsktalande. Och har då lärt sig att tala svenska och spela på svenska. Och hela det motståndet och det som finns är ju också med i föreställningen. Ett riktigt läshuvud har du också. Men tyvärr, Lena. Tyvärr. Det var så här nära att jag skulle bli tekniklärare. Men tyvärr. Tyvärr. Det är så mycket som är så tyvärr. Vittu Akka, du ska inte retas med mig nu. Annars blir det verkligen tyvärr. Så är Sina Längorna en komplikation av fattigdom, utsatthet eller fattigdom, alkoholproblem, våld, misshandel, självmordsproblematik, psykiska problem, vänskap och överlevnad och allt möjligt som tillsammans bildar den här utsattheten som skildras, men också överlevnaden på något sätt. Jag visste i ett tidigt skede när jag skrev den att jag skrev på någonting som var viktigt. Och nu tycker jag att det är roligt att de frågorna som finns i boken kan fortsätta att bli talbara genom pjäsen. Du, vilken andra singel av Karin! Ja! Det var Karin, du på nedan sidan!